Kartongmannen av Katarina Mazetti. Nästa gång jag tar tunnelbanan kommer kartongmannen att hinna ifatt mig och han kommer att sakta lägga min egen scarf om halsen på mig och dra till. Och det finns ingenting jag kan göra. Ingenting. För ingen skulle tro mig om jag berättade, eller också skulle de skratta åt mig. Jag brukar alltid sitta och smygspana på folk i tunnelbanan. En del sitter och läser tjocka böcker tills tåget stannar vid deras station. Då reser de sig och går av, fortfarande med ögonen i boken som om de hade ledsyn på ett tredje öga i pannan. Andra verkar kunna stänga av alla kroppsfunktioner, som såna där indiska gurus som kan ligga nedgrävda i jorden i månader. De sitter där på sin bänk och stirrar rakt framför sig utan att blinka. De ser inte ut att andas, ögonen tåras inte ens. Jag kan varken läsa eller stänga av medvetandet när jag åker tåg eller buss. Så jag brukar roa mig med något jag kallar polisvittne. Det är en fånig liten lek som är så här. Jag låtsas att en av passagerarna strax efter han stigit av tåget begår något brott. Typ knuffar ner någon på spåret. Eller snor en väska eller rent av planterar en väska med en bomb i. Polisen efterlyser alla som kan ha iakttagit honom på tåget och jag anmäler mig och beskriver honom så perfekt att polisen blir jätteimpade och får tag i honom direkt. Ibland låtsas jag att jag är ett polisvittne som beskriver mig själv. Jag gillar liksom att se mig utifrån. Den personen verkar alltid snyggare än den jag ser i spegeln. Så här någonting. En slank tonårsflicka med långt blont hår, blå ögon med välvda ögonbryn, finskurna läppar, ett stjärnformat födelsemärke på högra kinden, snäv rosa jacka med vit tröja under, jeans och höga bruna stövlar, om halsen en rosa sidenskarf med ett mönster i batik, en vädur och några stjärnor. Jag menar, det låter lite såpasnyggt sådär. Ingenting om kluvna hårtoppar, om det där ruskiga födelsemärket som jag försökte ta bort med rakblad en gång när jag var yngre. Eller om att jag hållit på att noppa mina vildvuxna ögonbryn på skoltoaletten tills de var alldeles röda runt omkring. Säkerhetsnål i jeansen. Morsans stövlar. Men scarfen var jag rätt nöjd med. Den hade jag gjort själv på en kvällskurs i sidenmålning. Fast nu ger den mig rysningar. Jag kommer till det. Jag tror det var paketet som gjorde att jag bestämde mig för att polisvittna om kartongmannen. Det var en eftermiddag på tunnelbanan för ett par veckor sedan. Eller kanske var det hans öron. Han satt mitt emot mig mellan T-centralen och Medborgarplatsen. Jag såg inte när han steg på och han satt kvar när jag steg av. En medellång gubbe med trist utseende. Inget särskilt med honom alls tänkte man först. Någonstans mellan 30 och 40. Klädd i sunkig grön täckjacka. Jeans och gummistövlar med nedvikta skaft. Håret var liksom tunnslitet, mellanblont och kammat bakom öronen. Och vilka öron! Stora och spetsiga som på ett troll. Bredvid honom på sätet stod en fyrkantig brun pappkartong med snören om. Det såg ut som om någonting i den hade läckt. Ena hörnet var fläckigt av någon rödaktig vätska. På den korta sträckan Gamla stan, Slussen, han jag började tänka att kanske hade han ett avhugget huvud i kartongen. Med gegga som rann ur det. Som i den där videon Millan och jag såg en gång. Vi vågade knappt sova sen. Och så fort jag hade... Så fort jag hade tänkt det tyckte jag att han såg liksom galen ut i ögonbråna. Han log för sig själv också, bara en sån sak. Fast jag visste ju att jag bara lekte polisvittne. Egentligen visste jag det. Nu efteråt har jag kommit att tänka på att det kan ju ha varit sant fast jag hade råkat hitta på det. Jag skulle aldrig ha lagt märke till henne om hon inte tittat så ingående på mig. Hon liksom scannade in mig med blicken från det att hon steg på tills jag gick av. Hon var rätt söt, lite som den där vädertjejen på TV. Fast jag brukar inte precis spana in tjejer i hennes ålder och jag kan lugnt säga att de spanar aldrig in mig. Det var det som var ovanligt med henne. Munnen var fuktig, hon höll den halvöppen, den var omsorgsfullt målad och hon hade ett födelsemärke på kinden. Hon tittade på mig en lång stund. Jo,
Jag märkte det fast jag låtsades se ut genom fönstret. Det var mörkt ute. Jag såg hennes spegelbild i glaset. Och jag undrade plötsligt hur det skulle kännas att röra vid det där födelsemärket. Eller rent av. Fast det var ju den satans kartongen. Var skulle jag kunna göra mig av med den utan att åka fast? Hör här. När jag reste mig och steg av tunnelbanan på Medborgarplatsen sa han, vi ses, och glodde på mig, fastän han suttit och stirrat ut genom fönstret förut. Jag kastade en blick in genom tågfönstret från perrongen också. Då hade han rest sig till hälften från sätet och glodde ut, fortfarande på mig. Han höll fram kartongen mot mig med ett listigt flin. Jag böjde hastigt ner huvudet. Alltså, vad vidrigt när ens fantasier liksom plötsligt börjar bli verklighet. Det är som om jag, som om ett bronslejon framför slottet skulle resa sig och börja ryta. Det händer inte, tänker man. Hur kunde han lägga märke till mig utan att se på mig? Vad menar han med vi ses? Och vad hade han i kartongen? Hon borde inte sitta här i glåmigt ljus och skaka med tomma ögon. Hon borde gå längs en skogsstig med blåst i det där ljusa håret och kanske hand i hand med den blonda ser på kartongen och sedan på mig med allvarliga ögon. Jag ler urskuldande mot henne och vill prata men kommer inte på något att säga. Det gör jag aldrig medan tid är. Vad vill hon mig? Hennes ansikte är så levande och hennes ögon rör sig över mitt som försiktiga känselspröt. Det är som om hon försökte lära sig mitt utseende utantill. Ändå känns det inte påträngande. Ingen har sett på mig så på åratal. Hon reser sig graciös för att gå av. Jag känner plötsligt på mig att vi kommer att träffas igen och funderar på att säga det till henne men vågar inte. Och plötsligt är platsen mitt emot tom. Så tom att det drar kallt därifrån. Jag halvreser mig för att spana efter henne på perrongen och få syn på henne utanför fönstret. Överraskad håller jag upp paketet mot henne. Det är som en reflex. Jag vill ge henne något, men det blev ju extra dumt med tanke på vad som fanns i kartongen. Det var väl det sista hon skulle ha velat ha i present. Så jag ler ursäktande igen och hon nickar. Jag visste det. Någonstans inom oss har vi pratat utan ord ända sedan hon slog sig ner mitt emot mig. Inte för att jag vet vad som fick henne att intressera sig för mig, men det är väl bara tack och ta emot. Hur ska jag kunna finna henne igen? 2 veckor senare såg jag honom igen. Det kändes alldeles overkligt. Jag satt i en tunnelbanevagn vid Slussen och utanför fönstret dök ett annat tåg upp, på väg åt samma hållet, på ett parallellt spår. Vi åkte exakt lika fort i någon minut. På det andra tåget, en halv meter ifrån mig, satt kartongmannen. Upplyst. Som på en teaterscen. Han fick syn på mig och jag var förstås också upplyst och syntes väl bra. Och då ryckte han till och började fumla i en ficka. Med samma slugna smile som förra gången drog han upp min rosa sidenscarf ur fickan. Den hade varit försvunnen flera veckor. Jag hade letat efter den överallt. Och så var det han som tagit den. Han pekade på min hals och snodde ihop scarfen till en snara, som i en stumfilm, på andra sidan de båda smutsiga rutorna. Iskallt vatten rann ner för ryggen på mig, men i nästa ögonblick var han försvunnen. Skakade iväg på sitt eget spår. Jag började paniktänka på att gå till polisen och anmäla honom för att ha hotat mig till livet. Jo, visst. Hur då hotat, skulle de säga. Hållit upp din scarf mot fönstret på tåget. Han rörde dig inte, han sa ingenting. Vad sa du? Inte ens på samma tåg? I flera dagar granskar jag alla mötande ansikten i tunnelbanan. Jag indelar plötsligt alla ansikten i 2 sorter. Hennes och alla andras. Och det magiska inträffar att jag ser henne överallt. Ända tills jag kommer henne nära. Där är plötsligt en helt annan person. Bara lite vagt likt henne. Blont halvlångt långt hår. Långa ben, släng i gång. Hon hade klivit fram på de där stövlarna som en ung älgkalv i skogen.
Fanns hon egentligen? Tänkte jag. Eller var hon en av mina fantasier? Morsan säger alltid att jag har haft för mycket fantasi. Det är därför jag råkar ut för de här små tråkigheterna ibland. Ja, det är morsan som kallar dem små tråkigheter. Men det kunde inte hjälpas. Jag började fantisera om det där födelsemärket. Om hur jag skulle. Och sen. På tredje dagen får jag svaret. Jag hade inte inbillat mig någonting. Det var bestämt att vi två skulle träffas igen. Jag hade gått ner på SL. Jag hade gått ner på SLs hittegods för att fråga efter mina svindyra läderhandskar som jag hade glömt på tåget. Och där, över en hylla, hänger den där lustiga rosa sidenskarfen elflickan hade haft om halsen. Den verkar hemmagjord. Föreställer något slags klumpig hund med stora runda öron på prickig botten. Medan han bakom disken letar efter mina svarta kraghandskar i en kartong på nedre hyllan nappar jag helt enkelt åt mig skarfen. Det är hon som lämnat den där åt mig som ett tecken, tänker jag. Och tror förstås inte på det, eller också gör jag det. Nu kommer jag att finna henne. Och det inträffar redan nästa dag. Plötsligt sitter vi och ser på varandra på två olika tåg som kör sida vid sida i samma hastighet. Hon leker med mig. Hennes blick är lika rak och allvarlig och jag försöker lätta upp hennes allvar med mitt leende. Samtidigt som jag drar fram hennes skarf i fickan som en trollkarl. Tada! Hon slår handen för munnen. Oh, och jag visar henne hur ömt jag ska lägga den om hennes hals. Och så är hon plötsligt borta. Men jag vet att nästa gång vi ses kommer att ske ett riktigt möte. Kakelklädda väggar kommer att smälta undan och bli till tysta träd. Buller och prat och steg kommer att dö bort och ersättas av vindens sus i trädtopparna. Och hennes blågrå ögon kommer att röra sig över mitt ansikte som en smekning. Och sedan. Jag hade förstås inga förhoppningar om att polisen skulle göra något åt saken nu heller. En förföljare, en stalker. Såna har Carola och filmstjärnor och såna. Inte en vanlig tonårstjej med kluvna hårtoppar och för små stövlar som hon snott av morsan. Så jag stack liksom fingrarna i öronen och knep ihop ögonen en tid och försökte glömma alltihop. Det enda jag gjorde var att ta bussen allt oftare, fastän jag förlorade tid på det. Tills idag. Jag var absolut tvungen att ta tunnelbanan. I den långa rulltrappan vid T-centralen såg jag kartonggubben igen. Han var på väg neråt och jag uppåt när vi fick syn på varandra. När han såg mig slängde han armarna i luften med en ruskig grimas, mittemellan ett djävulsgrin och ett morrande rovdjur. Har du sett så stora tänder jag har? Det är för att jag ska kunna äta upp dig. Han pekar på sig själv och på mig och visar med hela kroppen att han skulle ner på perrongen och vända. Och sen skulle han komma upp efter mig. Och så passerar vi varandra. Det var ett tiotal meter kvar upp till gatuplanet. Jag trängde mig hastigt förbi de andra i trappan och rusade iväg i riktning mot Sergels torg. Men så tog jag mod till mig och blev stående, gömd bakom en pelare. Följer han efter mig ska jag ropa på vakterna. Och om jag så bara ser honom gå omkring och leta efter mig går jag till polisen. Kanske blir det svårt att beskriva honom. Han ser ju inte ut som något särskilt. Spetsiga öron räcker väl inte långt som beskrivning. Men kanske får jag se bilder över kända förbrytare. Det blir inte svårt att identifiera honom. Hans iskalla ögon ser jag framför mig när jag vill. Och hans rovdjursgrin och kartongen. När det händer blir jag inte det minsta förvånad. Lätt ska det förstås inte vara. Hon är på väg upp och jag på väg neråt i två mötande rulltrappor. Jag blir så glad att jag känner mitt ansikte spricka upp i ett solvargsgrin. Jag vill visa henne hela min glädje redan på avstånd. Och hon börjar ivrigt tränga sig uppåt i sin trappa. Jag fångar hennes blick igen och visar så tydligt jag kan att hon ska vänta på mig där uppe i ljuset. Att jag ska bara ner och vända och så kommer jag till henne. Jag ser att hon förstår och så passerar vi varandra. Och den här gången ska jag hinna ifatt henne. Jag rör mig snabbt. Jag har inte ens morsans gamla kartong att släpa på. Den där som jag haft första gången jag såg henne.
som läckte lingon över hela sätet för att en av burkarna gått sönder. Jag går nedre planet och ivrigt skyndar jag över till den uppgående trappan igen. På den blir jag stående utan att tränga mig förbi någon. Jag vill dra ut på ögonblicket. Den sista stunden av ensamhet. Snart är vi tillsammans. Och jag ska vänja henne av med att springa och gömma sig. Hon är min nu.